Det är samma ställe här och det är frågan. Hej hej allihopa och välkommen tillbaka till Super Mario Maker på kanalen Mustastic. Om jag har tur nu så fungerar min nya Splirrans nya kamera nu. Så den är mycket, istället för det kallas för 1080 upplösning så är det 4K. Och det är ju nice. Så jag kan zooma in och jag kan göra massa härliga grejer. Och nu dessutom kan jag förhoppningsvis kroma ut det blåa bakom mig nu så jag är grön syns här. För en gångs skull, varför färgar jag håret egentligen? Vi har ingen aning. Men nog sagt om det. Det vi ska göra nu är att jag har fått några banor skickat till mig från det. I det här första banan till att pröva är då en video från Viggo Malm som han då har gjort något som heter Mario Tale MUS. Och det är säkert bra. Det är 40% clear rate så det lät vara jättesvår. Jag tänkte att varför inte bara pröva dem. Jag har lovat att pröva några av era banor. Ni får gärna skriva här nere om ni har några egna nya. Yay! Åh, så mysigt ut. Bra start. Det är ingen trollbana till att börja med. Det kanske inte är en trollbana till Danne. Och jag hoppas på att det är mycket bättre än så. Yay! Ingen hemlis? Nej, det är lugnt. Jag är bra i mörma. Hur är det med er idag? Är ni taggade? Är det här? Okej. Okej. Hör du? Kolla nu. Nej. Kolla inte nu. Kolla inte nu, sa jag. Så bra. Ska jag så här. Haha. Nu. Undrar man har tänkt på det där. Det kanske han har gjort. Men nu är det min i alla fall. Oh, snap. Boink. Hopp. Hopp. Och hej. Nej. Det här blir ju jättedrygt. Nej. Okej. Vänta. Nej. Nu okej, det var lite trollis. Men det är okej, vi är lite trollis. Okej, så still. Så still. Hej. Yeah. Awesomeness. Awesomeness. Det här blir spännande. Okej, så undrar om man måste ha den här, jag tror det. Du blir inte av med min fancy hjälm här nu. Det är min fancy hjälm. Det är min fancy pansy. Fancy pansy hjälmis. Det är vad de kallar mig. Kallar de mig inte. Okej, vänta. Hemligheten nere. Okej. Jag vet inte varför jag trodde, jag såg bara framför mig att det skulle vara någon sorts stup. I det här fallet var det inte det, så tur för mig. Okej, ta det bara lugnt. Ska jag bära upp den? Är det som är meningen? Okej, vi tar en skalman. Skalman! Skalismannen! No. Ta med eldarna här, bara för det är sköj. Okej, låt eldarna försvinna. Jag inser nu att de kanske dödar gubben som jag vill ha. Dör han? What? Respawnar han inte? Jaha. Men hur ska jag lösa det här då? De här kan jag inte hoppa med mig. Hopp och hopp. Kan jag få en ny? Eller vad du menar jag ska med den? Bara inte specifikt. Kom igen. Varför kom det Bowser musik därför? Hopp. Kom igen. Det går. Allt går med lite vilja. Och det här gick. Nej. Ta med dig Goomba. Goomba och Danne på äventyr. Yay. Fantastiskt. Okej. Jag är lite nervös om en fälla. Jag är så van med fällor. Jag är bara van att de ska få döda mig. Men jag vill inte. Nej! Det var inte coolt.
Det gör de inte. Åh. Åh. Hej. Åh. Aj! Ha! Så nära Bowser kan man bara spraya som en galning. Det är så jag jobbar. Det är många teleporter här nu. Yay! Vart är vi? Yay! Jag såg vad du gjorde där, min vän. Jag såg precis vad du gjorde där, min vän. Din lilla buse! Det vi ska pröva, vi har fått den från två olika personer, fått några banor för att jag tänkte pröva. Och tänkte jag, hej, vi prövar flera av de här banorna. De kanske gjort den här var lite rolig. Den här var spännande, den tyckte jag var riktigt kul. Han ska få en stjärna av mig. Och så ska jag pröva, se om han har en till rolig bana. All right, han hade inga fler banor. Så nu hoppar vi istället till Max Karlssons bana här. Det är 60 som har försökt, men det är 0 som har lyckats. Har du gjort en trollbana, Max? Är det du har gjort? Är det en trollis? Vi får väl se. Two Mustache Stick. Så vackert. Så vackert namn på banan. Ah! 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 Ha! Ha! En hemlighet där. Nu! Du har en hemlig plattform där borta, hör du. Jag såg en hemlig plattform. Men bara för att... Nej! Bara för att lugna mitt intresse så vill jag lägga ner det första röret också. Det är förmodligen en trollbit, men det fanns en hemlig väg. Jag vill bara... Max, är det en trollbana? Det var så två rör där, vilket jag kan inte lita på ett rör till någonstans. Hör du, Max? Och då är frågan om det är nästa rör. Eller om det är röret efter det. Det enda jag vet är att det här är rörigt. All right, jag hoppar härifrån. Nej, vad gör jag? Kan inte stå och hoppa som en tok. Kan inte stå och hoppa som en tok. All right, det lupar. Boink, och boink, sella boink, shabush. Det är twirly jump. Jag döpte det här hoppet till twirly jump. Twirly. Du frågar om det här är också... Jag tror det här är andra trollröret. Vi går ner, jag tror det han trollar. Det var det andra röret, jag visste det. Jag tänkte bara, jag måste se. Jag måste veta. Boink, här är boink, shabush, abang. All right, kolla nu. För det var en väg till höger borta. Han har inte gjort det så osynligt. Så man ser det, ja, men jag är lite nervös bara. Oh! Skämtar du med mig? Ah! Nej, what? Haha. Ja, just det. Ja, det var inget här uppe, okej. Okay. Ja. Ahaha. Hej, checkpoint. Hoho. Oh nej. Oh nej. Oh nej, checkpoints. Ah, kom, Max, kom igen. Okej, okay, den tredje. Det är alltid den tredje. Det är alltid den tredje. Ja. Oh. Ah, kom igen. Oh, haha. Ja. Ah. Nej, det är samma ställe. Var ska jag? Höger, ner, var ska jag? Åh, det är fel! Åh, vänta, va? Nej, va? Nej! Okej, det kanske inte var den högre dörren då. Det är väl en av man. Ja, just det, jag var här. Ja, kolla, alla de där är... Det är tre dörrar. Tre dörrar där. Och det var fyra dörrar där. En gick igenom, en gick vidare. Men sen så kan jag inte komma någonstans. Ooh, Max! Ooh, Max! Du har en hemlighet någonstans som ingen vet. Okej, så vi ska igenom här. Och så ska man ta förmodligen den där liquid... Lucky for you. Lucky for you. Lucky you. Lucky me. Lucky too. Oh, no. Au. Åh, oh, kom igen. Mäp. Vad ska jag göra? Jag har ingen aning. Det känns som att jag ska ta vidare månt någonstans. Men du frågar om det är undersida eller översida eller vad jag ska göra. Ah, trollbanor. Bow, wap, bow. Okej, jag ska pröva på det här istället. Det här hållet istället. Nu ska vi pröva här. Kolla nu. Hopp! Oh, där är slutet. Men hur kommer man till slutet? Det är frågan. Jag tänkte man ska... För det är någon... Det är tre... Nej, det måste vara en annan väg.
Man måste åka med den där någonstans. För kommer jag över där så kommer jag ingenstans. Det ger mig ju ingenting. Okej, okay, ta honom. Nej men vad i hela friden, var svårt den där var att komma åt. Sen när jag tar den så hänger jag att jag ska fara. Säger jag bara den här banan. Nu, äntligen, okej. Okay. Vi flyger bara som tokar. Det är samma ställe här och det frågar. Okej. Frågan, vill vi ha med en sån där? Jag tror att jag har med en. Bara för att. Vet inte vem jag kan lita på i den här världen. What? Okej. What? Skämtar du med mig? Okej. Det är lugnt, mannen. Åh, nej! Bowser! Nej! Hoppa igen, jag har en utmaning till dig. Jag skojar bara! Jesus, det där var svårt. Alltså det är en grej att göra en svår bana, men göra en trollig svår bana. Jag ska kolla maxa en till bana. Viktigt för övrigt, jag måste visa det. Viktigt. Det var viktigt med 3 minuter och 48 sekunder. Jag tror inte det är så svårt om man vet vad som klarar. Då bara, jag gör om det där på typ en minut, jag har ingen aning. Jag ska kolla på en annan flerbana som sagt. Ska vi se om vi hittar något spännande där. För det gick ju snabbt faktiskt. Jag hade bara fått 2 stycken banor egentligen. Så antingen så gör jag det eller så ska jag hitta någon fler. Så ser man ha någon kul. Jo, här ska vi se här. Vi tar någon poppisbana. Den här, 8 Mario. Perfekt för mig. Perfekt. 8 klart av den. 80%. Har inte klart av den. Okej, 8 Mario max. Okej, max. Utmanare redo? Jag är redo. Är det en så stilla bana? Är det? Jag ska pröva. Så är jag stilla. Jaha. Har du gjort en sån här bana? De är väldigt coola. Men jag tycker att de är så häftiga med så stilla banorna. Även så är det roligare med om jag klarar av den här, om jag bara ser slutet där, då kommer jag köra den igen och bara springa igen, kan jag säga. För jag tycker det är kul. Jag vill pröva och se om det går. För det var bara att ta den här blåa. Vart kommer jag då? Var det slutet? För jag ser slutet. Yoshi! Yay! Bowser, dödar vi inte, snälla. Det gick bra, okej, schysst. Jisses, vad du har valt på med den här banan, skämtar du med mig? Imponerande. Ha, det var lite cool. Ska vi se om vi kan springa igen den? Mario number one, woohoo! All right, jag ska springa. Ta med allt! Yoshi, häng med mig kompis! Boink, boink! Yeah, boy! Tog 18 sekunder! Världsrekord, kom igen! Världsrekord, kom igen! Man fick massa vägar runt omkring det som var så roligt ändå. Kom igen, världsrekord, kom igen! Var taggad! Jag vill verkligen se det. Hejo! Perfekt. Sjukt nice. Jag tänkte att vi ska köra någon av banorna som rullar förbi här nere också. Bara för kicks and laugh liksom. Och den där ser kul ut. Jag har ingen aning vad det är för någon. Jag såg bara lite bit på den. Den är säkert jättebra. Det är kul. Många gånger man ser banan förbi där nere så man känner bara, wey, vad är det där för banor? Och jag menar, nu har jag ändå kört massa så här som folk har gett mig. Så det är kul. Det här är, P42. Åh, nej, inte en speedrun. Åh, nej. Åh, nej. Vad har jag gjort?
Åh nej. Okej, okay, kom igen. Det var det sämsta hittills. Jag hade faktiskt, det är så exakt timing igen. Jag hatar de här. Varför gör alla de bara, åh, det är kul med exakta timingbanor. Det där var intressant. All right. Det är så kul med många banor blir helt bara, vänta, va? Åh, kom igen. Mä, säger jag bara. Det är min mä. Orkar inte med de där. Okej, vänta. Hopp. Upp. Okej, spring. Ah, det är en till likadan. Ah. Ah, okej. Okay. Jag ger inte upp. Jag vägrar. Every time I try, I die. Åh, oh, nej. Okej, okay, det är lugnt. Hopp. Ho. Spring som en galning. Ah! Jag sprang som en galning. Man har ju bara 20 sekunder på sig, så man känner sig på sig att man verkligen har verkligen jobbigt med tid. Okej, okay, det är lugnt. Rai. Hopp. Rai. Hej. Rädda mig inte. Woo. Oh. Ah. Ja, jag klarar den. Ah, oh, yeah. Ah, oh, shit, pomfritten. Den där var ju jättefräck. Ah, oh, nice. Sjukt kul. Men hörni, vi gör så här. Det här blev lite kortare än mina vanliga Mario Maker-videos, men jag tycker det är nice. Den här var riktigt nice faktiskt. Hej, jag tajmade exakt. Nej, det är svårt att inte tajma den där i och för sig, men jag ger en sån där, för det var exakt tajmad. Sjukt snygg. Jag tangerade världsrekordet. Men hörni, vi gör så här. Om ni har några banor med en vi att pröva, skriv dem här nere. Jag kommer att spela in en video till nu med när jag kör Expert Mario 100 Mario Challenge. Jag tycker de är roliga. Och det är kul vad ni verkar tycka om. Det är kul att höra vad ni tycker om banorna. Skriv här nere vad ni tycker. Och lämna gärna en like ifall ni tycker om den här serien, så blir jag ännu mer taggad på att göra flera episoder. Och oftare för den delen kanske. Jag funderar på nu för att göra den någon gång, 2-3 gånger i veckan kanske, beroende på hur mycket ni vill se. Vem vet, skriv era banor nere. Rekommendera andra banor, tycker de är coola. Och inga trollbanor, Jesus. Det ska vara roliga banor, äventyrliga banor, utmanande banor. Allt sånt där är kul. Tack så mycket för den här videon, hoppas att det var en rolig video till nästa gång. Det är jag som är Danne och... Hello!